Smyg ut på rådjursjakt en augustikväll är en fin start på jaktsäsongen. Man ser ju ofta mycket vilt och det är riktigt rofyllt. På Härkila pyschar vi några bockar i augusti, men de flesta rådjur skjuts faktiskt senare under hösten för våra drevrar. En bra handkikare är alltid med när vi jagar bock. Jag vill helst inte skjuta av mellanbockarna, utan det är lite äldre bockar och kanske någon ungbock som vi skjuter i augusti. Vi har ganska gott om älg och det kommer ofta ner på åkerlandskapet på sommar och förhöst för att beta av vallar och spannmål. Jag har sett en fin bock under sommarkvällarna vid denna åker så jag väntar på att han ska dyka upp. Kon och kalvarna gick lugnt och betade, men sen ändrade nog vinden riktning så att det fick vittring av mig och då drog det in i skogsbrynet igen. Det sitter en ormvråksunge uppe i granen och skriker efter mat. Jag provar att göra några tryck på buttolon. Och helt plötsligt så står bocken i skogsbrynet. Jo, det är faktiskt den bocken som jag sett tidigare. Han har ganska grova horn. Jag känner mig säker på att det var en bra träff, men jag åker hem och hämtar gamla Tanje för att spåra upp bocken. Tanje spårar lugnt och noggrant. Och efter cirka 60 meter så ligger bocken där. Ska man jaga bock så bör man också vara uppe tidiga morgnar och spana av markerna. Här är en bock som jagar en brunstig get. Bockarna är extremt envetna under brunsten. De förföljer närgånget hela tiden. Och till slut så börjar geten bara gå runt i cirklar. Då bildas det så kallade häxringar där de trampat upp en ring. Den här bock får vara. Han gör ju ett bra jobb för att hålla reproduktionen igång.
En älgtjur ligger och idisslar i skogsbrynet. Den här bocken är skjutbar, men den har just övertagit ett revir där jag tidigare skjutit en bock, så den får också gå vidare en stund. Sparar man några kapitala bockar så har man alltid någon fin bock på markerna. Här är det Emil som är ute och smyger och får se ett vildsvin i ett vetefält. Ja, det ser ju faktiskt ut som en galt. Nu gäller det att Emil är med. Det finns möjlighet att skjuta när grisen passerar mellan vetet och rapsen. Det där gick ju riktigt bra. Han stannade ju upp precis när han kom i kanten. Och så blir det lite nattarbete. Och så gäller det att smyga upp tidigt igen för att hitta rätt bock. Tranparet har fått med sig årets unge på utflykt. Snart bär det iväg söderut. Jag slår mig ner i kanten av en ärtåker. Efter en stund så kommer ut en bock. Ja, det är en sextaggare. Vi jagar alltid med kamouflagekläder från topp till tå när vi jagar rådjur. Det ger en klar fördel att ha ett bra kamouflage. Här sitter jag i en åkerkant. Bocken ser mig, men identifierar mig inte som en människa. Han kommer närmare och närmare. Här försöker han finta mig genom att gå åt sidan för att låtsas äta.
Nyfikenheten tar till slut överhand och han kommer närmare och närmare. Rådjur är extremt vackra djur. Men han får stå på tillväxt. Här har vi en kapitalbock som vi ska försöka komma till skott på. Det är min danske vän Mikael som ska få skjuta en bock här. Ja, det blev inte något bra läge här, men det kommer snart nya möjligheter. Här är det 2 smaldjur som går och betar. Jag avvaktar lite kring dem. Det kan dyka upp någon bock här. Gillar man att sitta och studera vilt så är bockjakten verkligen jakten där man kan göra det. Både Mikael och jag står ganska öppet, men vi har bra kamouflagekläder på oss och vi står blickstilla. De här båda ungdjuren är helt klart nyfikna på vad vi är för något. Och det skäller givetvis ut oss på rådjursvis när det kutar över. Här har vi ju bocken som vi letat efter. Det verkar som han kanske fått lite vind av oss då han skäller en del. Skjuta igen. Kanske. Nej, nu går han lägger sig. Han lägger sig.
Gud. Grattis. Åh, det är skitsnyggt. Sann jaktglädje kan man inte ta fel på. Fantastiskt. Nej då. Tack Kjell. Tack Sverige. Så var det lite kvällsjakt. Här har jag fått syn på en flock ungrisar. Kanske att man skulle kunna komma åt någon av dem. Det går att plocka i sig spil från tröskan. Det kan vara lite trixigt att hitta någon gris som blir fri utan att det finns någon annan gris bakom. Hållet är cirka 100 meter. Ja, det blev 2 stycken. Den första jag sköt på gick upp igen så den fick ett andra skott. Men det gick ju fint. Här är hållet 250 meter så jag provar att ta mig lite närmare. När jag är inom håll så drar bocken iväg igen. I detta område är en liten å som rinner och det är ett riktigt fint område att pyscha i. Och här har vi en liten bock. Ta mig sakta närmare. Han har ett brunstigt smådjur med sig där nere som han försöker bedäcka. Där lyckas han betäcka smådjuret. Här är jag nere vid en sjö och smyger i ekhåggarna. Det är ett fint område för både rådjur och vildsvin.
En flock kanadagäss lyfter från sjön. Här kommer en räv som har hört mig locka med buttolon. Det var en stor fin hanräv som säkert lärt sig plocka en del rådjurskid. Då är man ute på en ny gryningsräd. Och här har vi revirbocken. Hållet är för långt här. Han följer ett smådjur. Ja, nu gäller det att vara med. Nu är jag inne i en stor skog och lockar. Helt plötsligt har jag en bock hos mig.
Ja, 16 augusti då. Och fick jag skjuta med en liten bock här. 4-taggare. Han kom bakom mig. Jag var inte riktigt beredd på det. Fick svänga runt kameran och försöka hitta ett läge. Så kameran och gick igenom det jag hade liksom sett ut som en skjutgata att kunna skjuta. Jag stod lite högt och så sköt ner över och skjuter troligtvis över första skottet när han går genom gatan där. Men sen springer han 30 meter och stannar och då tog det det skulle. Så lite tur blev det. Och det ska man ha ibland. Sen gick han bara 20 meter. Så blev han liggande i åkerkanten. Fin morgon. Jag sköt den faktiskt på ett ställe där vi skjuter en hel del rådjur på drev. Stod och lockade upp efter ett pass som vi kallar Store Sten. Så kom han. Han skulle egentligen gått på tillväxt något år till tycker jag. Det var lite för tidigt att skjuta den. Jag tyckte han såg bättre ut än han gjorde. Det var en lite för snabbt beslut här. Men kul ändå. Fin bock. Men ser man sekvensen igen i slow motion så ser man att skottet går precis över. Han tecknade skottet, men inte det vanliga upphoppet utan kastar åt sidan. Och nu är det Emil som är ute för att skjuta sig en bock. Bocken kommer rakt mot locket. Emil gör sig beredd. Det var en mycket märklig bock för kyrkklockorna började slå direkt efter att han gick omkull. Det blev en fin sextaggare och hornen var vackert mörkbruna. Och så har vi kommit in i oktober och då är jakten i full gång med våra drevrar. Men nu då, här kommer ett till.
Och här kommer ytterligare ett rådjur. Ja, det springer lite konstigt. Ja, det vänder nu. Det kanske jag kan få en chans. Jag flyttar in i skogen istället. Och här kommer drevet, men jag hann inte riktigt fram till passet. Ja, men nu kommer ett annat drev mot mig. Och jag står ju faktiskt på ett riktigt kanonpass. Ersilas Nix är inte långt efter. Så var det dags för Emils ungtik Ekarsgårdens Yatzy att få luftas. Det tar inte lång tid innan hon får upp. Get och killing kommer ut på ett litet hygge framför mig. Det visar sig att det inte är det som hon driver. Och här är det en älg som sakta går undan för drevet. Emil står rätt och får skjuta första rådjuret för Yatzy. Kom här! Kom här! Duktig tjej! Duktig! Du var duktig nu. Du var duktig nu, Yatzy. Och nu ska det bli jakt med kiva. Första frosten har kommit så det är riktigt fin jaktdag på gång. Emil släpper en hyggeskant och det blir drev direkt så det stod någon rådjur där han kom fram här.
Rådjuret tar en bukt men är snart tillbaka. Ja, denna gång gick det inte i pass. Jag tar pass i en åkerkant och då kommer de här djuren ut. Ja, det är inte drevdjur det här. Men Emil står på rätt ställe och han får skjuta drevdjuret efter cirka en timmas drev. Och det är alltid viktigt att berömma hundarna när man skjutit. Och givetvis så ska hunden ha en liten smakbit av rådjuret när man tar ur. Och så är det gamla Kebni som ska rastas. Det är en underbar rådjursvallare. Och det tar inte lång stund förrän hon har uppe och drevet drar sig mot Emil. Rådjuret ser Emil och han lyfter bössan så kastar det. Här får jag lite långt håll på det. Ja, jag flyttar in på ett pass i storskogen istället. Det tror jag blir bättre. Rådjuret kommer sakta smygande till höger bild. Det går undan men ligger dött efter cirka 40 meter. Tyvärr så drev inte Kebni fram på detta rådjur, så det var också ett stänkdjur. Jag tar ett pass efter en hyggeskant och framåt kvällen så kommer ett lodjur och sätter sig på en sten på hygget.
Räven är nog fortfarande den största predatorn på rådjuren, men som god tvåa så har vi ju lodjuren. Vi får mer och mer lodjur i våra marker. Men det är fantastiskt vackra djur att se. Här driver Kebney och Nixa varsitt rådjur. Och Kebneys drev är på väg mot mig. Det är trötta hundar och jägare på väg hem framåt kvällen. Här är det Kiva som markerar slag. Det ser nästan ut som hon går på harslag. Och efter en stund så kommer ett härligt upptag. Det här kan vara hare. Jag flyttar mig ut till ett vägpass då jag misstänker att det är hare som hon driver. Ja, men se, där kommer ju haren. Ja, det är inte vardag om man skjuter en svenskhare på ett fint drev för en drev nu för tiden. Ja, det blir en svenskhare och 3 rådjur denna då. Ett av rådjuren hade vita prickar i pälsen. Och så ska korven fram och så går historierna om hur dreven gått och dagens spännande upplevelser. Och Kiva, hon tar igen sig på en utlagd dunjacka. Härlig nysnö lockar alltid till jakt. Och då är det dags för Härseläs Nixa att få komma loss. Och efter en stund så kommer drevet mot mig. Ja, jag väntar bara på att drevdjuret ska hoppa fram. Men det verkar som det passerade.
Nixa ligger bara 1 minut efter rådjuret. Men det tar bara en kort bukt så kommer det igen. Nu gäller det att vara med. Man ser hur glad Nixa blir när hon hittar rådjuret. Ja, och då var det dags att jaga med Kevin igen. Aj, det gjorde jag bort mig när jag lyfte bössan. Hon ringar fint och får snart klart för sig var rådjuren har tagit vägen. Jag tar ett nytt pass uppe på en liten ås där rådjuren brukar passera. Nu bör det bryta fram när som helst. Drevet går ju rakt emot mig.
Ja, titta vad duktigt. Det var bra. Det var duktigt. Det var duktigt. Det var duktigt. Har det varit riktigt duktigt? Kevin är en riktigt glad, härlig drever som alltid levererar när hon kommer lös. Nu är det gamle Tanja som vallar rådjur. Conny och jag står på 2 bra pass och drevet har gått runt oss i över en timme inom max 50 hektar. Ja, men nu sprang du äntligen på Conny. Efter att ha tagit en kopp kaffe och passat upp rådjuret så släpper vi Tanja igen. Och han börjar väcka nästan omgående. Snart är det nya rådjur på benen. Hej Tanja! Tanja! Tanja var 12 år och detta var sista rådjuret som sköts från honom, så det var kul att få det på film. Detta var min fars favorithund hans sista år i livet. Och är man 12 år, ordentligt trött efter att ha drivit fram flera rådjur till skott under dagen, så kan hustrun kosta på sig att bära hem en gammal trött trotjänare i ryggsäcken.